Du lyssnar till Radio Adventkyrkan. Och i programmet nu tar Arne Sandström upp en sida av påskens händelser som vi sällan talar om. Och vi börjar det med att lyssna på en sång med minitvers. Jesus kom till jorden för att dö. Kom från himlen för att offra sig. Påsk, en helg som påminner oss om det största och det viktigaste som hänt på vår jord. När Jesus gav sitt liv till försoning för vår värld. Helt naturligt kretsar våra tankar främst kring korset och uppståndelsen. Men nu tänkte jag att vi skulle stanna inför tiden däremellan. Den tid Jesus låg i graven. Den tiden hör du sällan någonting om. Har den någon betydelse? Jesus sa till några skriftlärde: Detta onda och trolösa släkte kräver ett tecken, men det ska inte få något annat tecken än Jona-tecknet. Ty lika som profeten Jona var i den stora fiskens buk i 3 dagar och 3 nätter, ska människosonen vara i jordens inre i 3 dagar och 3 nätter. Här talar Jesus om sin tid i graven, som ett tecken för judafolket. Då hade den betydelse för dem. Och också vi gör gott i att uppmärksamma Jona-tecknet. Men innan dess, en praktisk fråga som jag vet att många undrar över. Låg Jesus i graven 3 dagar och 3 nätter? Det gjorde han inte efter västerländskt sätt att se. Men det avgörande är inte hur vi uppfattar de här tidsintervallerna, utan hur det uppfattades på Jesu tid. Uttrycket 3 dagar och 3 nätter betyder helt enkelt 3 dygn, eller på modernt vardagsspråk 3 dagar. Så finns det något som forskarna i biblisk kronologi kallar för inklusiv tidräkning. Det betyder att när Bibelns skribenter berättar om en händelse som berör flera tidsperioder, talar de om varje period som en helhet, även om det bara är en del av perioden som berörs. Jesus dog på fredagseftermiddagen. Därför räknades hela fredagen in. Så låg han i graven hela sabbaten. Det var den andra dagen. Han uppstod på söndagmorgonen, det blir den tredje dagen och natten. Vi må tycka att det här är aldrig så konstigt, men det var så man räknade på den tiden, och det finns många exempel på det, och vi har bara att acceptera det. Men hur blev Jesu tid i graven ett tecken? Vi tänker oss tillbaka till den stund då Jesus dog. När Jesus tagit emot vinet sa han: Det är fullbordat.
Men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav upp andan. Då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. Jorden skakade och klipporna rämnade. När officeren och de som bevakade Jesus tillsammans med honom såg jordbävningen och det andra som hände, greps de av stark fruktan och sa: "Den mannen måste ha varit Guds son." Nu fanns det en rådsherre vid namn Josef, en god och rättfärdig man som inte hade haft någon del i det andras beslut och åtgärder. Han var från Arimatea, en stad i Judén, och han väntade på Guds rike. Josef gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Han tog ner den, svepte den i linnetyg och la den i en klippgrav där ännu ingen hade blivit lagd. Det var förberedelsedag och sabbaten skulle just börja. Josef från Arimatea var en god och rättfärdig man. Ja, Josef från Arimatea var en god och rättfärdig man. Han bad Pilatus att få Jesu döda kropp. Han tog ner den och svepte den i linne. Sedan la han den i en grav som var uthuggen i berget. Ja, Josef från Arimatea var en god och rättfärdig man. Att få Jesu döda kropp. Han tog ner den och svepte den i linne. Sedan la han den i en grav. Jesus hade fått vila efter en lång och hård kamp. Alldeles som han efter fullbordat skapelseverk vilade och tog sig ro på den sjunde dagen, den första sabbatsdagen i tidernas morgon, så fick han nu vila ut efter ett fullbordat försoningsverk på den sjunde dagen. Det skulle dröja innan människorna förstod det. Men nu, sedan han var död och vilade i jordens inre, fick något tillfälle att tränga fram som man förut inte har givit rum för. Vetekornet hade fallit i jorden och börjat gro. Med förundran hade kvinnorna sett Josef från Arimatea komma och göra det som de längtat efter att få göra, men inte kunde. Denne fine, inflytelserika man hade tagit hand om de jordiska kvarlevorna av en som samhället stött bort och förbannat, som de uteslutit såsom en brottsling. Det var ingen riskfri handling. Nikodemus, han som av rädsla för vad människor skulle säga och tänka, hade besökt Jesus om natten och varit en lärjunge i hemlighet. Han hade också kommit nu och trätt fram offentligt på Jesus sida. Vid ett tillfälle då det verkligen var farligt att bekänna sina sympatier för Jesus, när hans egna lärjungar flytt och låst in sig, då valde dessa två att öppet ta ställning för honom. Kvinnorna som följt Jesus gick och tänkte på det här då de vände hem från graven efter att ha sett var han blivit lagd. Jesus var död. Där borta höll man på att vältra stenen för ingången. Kunde Josefs och Nikodemus ställningstagande ha någon betydelse, eller kom det för sent? Kvinnorna skyndade på stegen för att hinna skaffa oljor och kryddor till att smörja Jesu kropp med,
innan vakten vid det sydvästra hörnet av tempelmuren blåste i sitt vädurshorn för att låta hela Jerusalem veta att solen sjönk bakom bergen i väster och sabbatsdagen ingick. På den signalen vände kvinnorna hem och var stilla efter lagens bud, som evangelisten Lukas skriver. De hade så gärna skyndat att göra allt i ordning för att smörja Jesus, men de dröjde. De ville hedra Jesus med att fira också denna sabbatsdag i stilla gudsgemenskap, som de var vana vid i sitt umgänge med honom. Och de behövde tala ut med Gud om sin stora sorg. Stillheten med Gud kan läka hjärtesår. Men den här sabbatsvilan skulle inte bli någon annan sabbat lik. Lärjungarna var förtvivlade. Deras framtid var krossad. Och vi som trodde att han var Messias, suckade. Mest förtvivlad var Petrus. Han kunde bara inte fatta hur han fått sig till att förneka Jesus.
borta ogjort. Först nu började folket inse vad det förlorat. Jonatecknet. Tiden då Jesus vilade i gravens sköte började göra sin verkan. Något började gro i tusentals människohjärtan som snart skulle spira och bära skörd när pingstdagen var inne. Om inte vetekornet faller i jorden och dör, så förblir det ett ensamt korn. Tiden från sådden tills det första lilla gröna strået spirar ur den nakna jorden är skenbart händelselös och ointressant. Men den tiden är avgörande för det kommande nya livet. Då bryts det gamla ner och en ny livskraft kommer i dess ställe. Om vi tar med Gud i tider utan nöd, samvetskval, sorg och förtvivlan, kan just de tiderna komma det nya segrande livet att gro. När solen åter sänkte sig i väster, som tecken på att sabbatsdagen nått sitt slut och en ny arbetsvecka tog sin början, plockade kvinnorna som varit med Jesus fram sina örter och oljor och började bereda smörjelsen med vilken det skulle ge Jesus sin sista kärlekstjänst. Sorgen omsattes i positiv handling. Jesu fiender däremot gick med en stigande oro inför vad den tredje dagen skulle föra med sig. Skulle vakten klara att bevaka graven? Skulle himmelska krafter verkligen ingripa på Jesu sida? Vakterna hade fått stränga order om att vara beredda på en attack mot graven. Om vakterna bara hade kunnat öppna sina ögon för den osynliga världen, hade de nog gripits av fruktan för det sällskap de hade. Tillsammans med dem höll en mäktig styrka utav mörkrets andemakter vakt vid graven. Deras uppgift var att hålla Jesus kvar i graven för evigt. Det var detta som ondskans makter nu satsade allt på. Lyckligt ovetande om dessa båda mäktiga vaktstyrkor och beväpnad endast med det mod som verklig kärlek ger, gick kvinnorna i gryningen till graven. Inom sig bad de Herren om hjälp att få bort det enda hinder de kände, den tunga stenen. Och hjälpen kom. Mäktiga änglar stiger ner. Avgrundens makter bävar och flyr. Än en gång skälver jorden och Roms härdade soldater faller som döda till marken. Utan hänsyn till det mäktiga romerska imperiets sigill vältrar änglarna stenen åt sidan och kallar Jesus till liv. All världens stenblock, nationernas samlade härar och ondskans alla makter kan till sist inte hindra livets, kärlekens och rättfärdighetens seger. Den förseglade graven, soldaterna, allt man gjort för att hålla Jesus kvar i graven, vart nu till ett vittnesbörd om hans segerkraft, hans gudomliga härlighet. Och just hans tid i graven är än idag tecknet som säger oss att Jesus verkligen var död, men uppstod för att leva i evigheters evighet. Får Jonatecknet tala till dig om att frälsningen i honom är en verklighet? Vad betyder påsken för dig? Försoningen är vunnen. Jesus vann den. Sabbatsdagens vila i graven beseglar den. Nåden är fri också för dem som ropat korsfäst, korsfäst, men bekänt sin synd. När kvinnorna kom fram fann de graven både öppen och tom, och det fick en ny och större uppgift än att smörja en död. Det fick bli härolder för livets Herre, ty Jesus lever. Halleluja! Kristus lever, underbara ord, så
som blivar tungt och sorgset mot. Väl är mörkret stort på vår jord, men se Kristus lever. Arne Sandström talade om den märkliga sabbatsdag då Jesus låg i graven. Thank you.
var allt från Radio Adventkyrkan för den här gången.